välkommen till vår islansering. Vi är i Gustavsfors och ska ha provkörning på 1200X och 700X äventyrsmaskiner på is, fulldubbat. Extremt häftigt, ingen annan har gjort det förut, vi gör det först. Honda MC, svensk hobby. Jag är här och provkör med Honda idag på isen. De var ju lite blandade cyklar. Jag hade ju framförallt två cyklar som är intressanta här nu. Det är en ny 700 och det är en ny 1200. Båda av lite off-road-modell då. Själv är jag MC-handlare från Borås, Lugnets MC-center. Och jag har kört cross, enduro hela mitt liv i stort sett. Så att det märks ju vilka det är som kanske samlas här då. Det är ju vi som brinner lite extra för det. En ovanlig grej faktiskt. Vi har aldrig kört på is en gång innan när det gäller såna här maskiner. Så det var väldigt roligt. Hejsan, Frank Nordberg heter jag. Kommer från Honda MC. Vi har samlats här mellan Bengtsfors och Årgäng idag med våra återförsäljare. Där vi då provkör VFR 1200X och vi har också då NC 700X här då som vi åker lite på isen då som vi har dubbat upp här då med lite cool katter då. Och ja, som alla säger, det är riktigt exotiskt ut att åka med såna här stora tunga hojar på isen och det är väldigt uppskattat ut av våra handlare. Framförallt då ska man ju pröva på 1200X, kan man ju testa och känna på traction-kontrollen hur den funkar i praktiken. Och vi har ju även ABS på cyklarna, vilket är ett utmärkt ställe på isen då att testa hur ABS:en funkar. Så att mera sådana här event, det tycker både vi och våra kunder är kul. Tack! MC i Ludvika och här med tre kunder och vi är ute och kör på isen på de här fantastiska motorcyklarna. Vi har provat både med och utan antispin på den här nya 1200 och den är alltså fantastisk. Vi är jätteimponerade och sen har vi kört även NC 700, den här nya lågprismaskinen som man kan kalla den för. Man ska inte kalla det för en instegsmaskin som många säger, utan den är faktiskt en fullvuxen maskin. Och för jävligt bra. Ja. Ja, jag heter Mikael Tianen och jag kommer från MC-nytt. Ja, jag har åkt från Göteborg hit i morse då. Och vi är mellan Bengtsfors och Årgäng på El Sjöis och testar Hondas olika offroad-hojar. Ja, jag kanske är lite färgad, men jag trivs ju bäst på enduro- och crosshojarna. De här stora maskinerna, det känns lite udda att åka med dem på isen, men det går ju alldeles utmärkt. Just den här modellen med antispin är ju rätt fantastisk också, för att man märker verkligen hur den går in och räddar den många gånger. Det är mycket bättre fäste i de här dubbarna än det är i enduro-dubbarna som sitter på enduro-cyklarna.
Ja, jag heter Fredrik Lundgren, jobbar på motorcykeltidningen Motorrad. Och jag har hitbjudit mig av Honda, provar deras lite nya modeller. Och det kändes jätteskönt att få köra lite isbana nu mitt i när våren är på gång. Och ja, fördelen med att köra på isbana, det är väldigt roligt att man inte slår sig riktigt lika hårt som man gör på crossbanan. Och speciellt kul var det givetvis att få prova landsvägsmodellerna. Det är ju sällan man törs köra och sladda med dem på det här sättet annars. Och ja, prova lite olika dubbdäck också. Så det har varit en kalasdag än så länge.